Newton egentligen? Ja, Newton satt där bara och sen plopp fick han ett äpple i huvudet. Och då tänkte han så här, nu ska jag bli matematiker, tänkte han. Han kanske var det innan. Ja. Och så sa han, nu kommer jag på en formel. Gravitationsformen. Och sen blir han geniförklarad. Mm. Och hur var det med äpplet? Finns det med där i skapelseberättelsen eller inte? Du menar att Eva gav Adam ett äpple? Nej, vi är helt säkra på att det var ett äpple. Nej, men är vi säkra på något som står i Bibeln? Det står att det var en frukt. Det kan ju vara ett äpple. Det kan ju vara en mango. Troligen äpple. Det vore intressant. Ja, om du har ägt rum. Vad tror du? Var det ett äpple? Eller? Jag tror det var ett äpple. Ja, varför tror du? För att äpple är bäst? Ja, för att jag gillar äpple, såklart. Ja. Ja, du har kommit iväg, hela vägen från Kivik. Ja. Äpplets, vad ska vi säga, vagga i Sverige. Ett av de stora distrikterna av odlarfrukt och äpplen. Mm. Du har vuxit upp med äpplen. Ja, det har jag gjort. Vad gjorde du för mellis när du kom hem på dagarna? Äppelmus och äpple. Och framförallt var det äpple som vi urholkade, la i socker och kanel. Och glas till det. Ja, lite in i ugnen. In i ugnen. Ja. Bättre än så blev det inte. Det där gjorde man förr i världen. Ja. Vad länge sedan. Fredrik, gör du det nu för tiden? Jag gjorde det senast i helgen, men då körde jag äppelklyftor. Kardemumma, kanel, lite hackad mandel, lite havregryn och sen körde jag bara i stekpannan, råstekte lite grann. Som en snabb smulig faktiskt. Ja, men precis. Och det funkar alldeles utmärkt. Det här är ett fantastiskt vackert äpple tycker jag som heter Gravensteiner som just ser ut så här. När man tar och tittar på snittytan, lite grann som polkabeta. Håll kvar det så kanske vi hinner få en bild på det. Ja, det är jättevackert. Har en hängande stekt här också om någon vill ha en närbild. Mm. Är det nu kommer säga så här, det här borde man ha lite sprit på? Nej, men det kan man ju ha. Lite calvados i. Eller hur? Absolut. Det skulle man kunna förädla äpplet till och, och musta det och få fram en calvados. Ja, vad härligt. Vi ska också lära oss beskära äppelträden om en liten stund. Och vi ska få smaka på olika extremer. Det mest sura som finns och det mest söta. Mm. Vad är det mest sura? Ska vi börja med det? Vi hinner det innan reklamen. Vi kör ett syrligt äpple här och då tar vi ett Gravenstein som är tidigt plockat. Och då ser man på att det är väldigt grönt i bakgrunden. Jag skojar bara, vi hinner inte. Vi hinner inte annat än bara provsmaka. Och att säga att Mikael Niemi är på gång här. Koka Björn heter hans senaste roman. Missa inte det om en stund. Vad gott det här var. Åh! Oh.